tonerna av ett härligt Roskildesal av folk som dricker öl och har det mysigt är vi grymt stolta över att kunna kasta in vår favorit i festivalpodden. Ingen mindre än Per Sinding Larsen. Hej och välkommen till festivalpodden, Per. Tack, det var jätteroligt att få gästa er här. Ja, härligt att ta din tid. Du är ju ett väldigt bekant namn i alla fall för oss Roskilderävar. Att du alltid är på Roskilde. Men för de som inte har lika stor koll på Roskilde, vad gör du här? Jag jobbar sedan 13 år tillbaka som konferencier på den största scenen. Den här orangea tältet som man kanske förknippar den här festivalen med. Men min historia hit går liksom längre tillbaka. Jag var 16 år och nybliven rockreporter på min lokaltidning Ystads Allehanda när jag åkte hit och började skriva om popmusik. Göra som ni gör nu. Intervjua band och recensera konserter. 16 år gammal. Ja, så jag har varit här. Jag tror jag har varit här någonting på 30 gånger. Liksom 30 gånger på Roskilde? Ja, jag har tappat räkningen. Så det här Roskildefestivalen är liksom... Det har ju blivit mitt universitet på något vis. Det är inte bara en festival för mig utan det är någonstans där jag liksom växte upp också. Det skulle vara som om du om någon annan inte skulle åka till Roskilde ett år. Hade det året inte känts som... som ett år ska vara i ditt liv, så att säga. Lite så, tror jag. Eftersom att den här festivalen, nu är jag ju väldigt präglad på den här, men det finns så mycket och som jag tror kanske inte alla känner till med festivalen. Det roliga att jobba på den är ju att här blir man en del av ett sorts förändringsarbete. Den här festivalen vilar på väldigt starka kulturella och medmänskliga värderingar. Varenda krona, alltså 100% av överskottet går till välgörande ändamål. Och när Roskildefestivalen gör som den till exempel gjorde förra året, att gå ut och säga en sak om dansk flyktingpolitik, så blir det, eftersom det är en sån enormt stor kraft i dansk kulturliv, då blir det en väldigt stark avsändare och någonting som kanske reellt kan göra avtryck på så. Mm. Så att när man jobbar här så märker man att folk är väldigt stolta över sin festival, inte bara för att den hjälper Roskilde stad och växa sig till att bli Danmarks fjärde största stad för en helg, eller för att det blir fina inkomster för de lokala köpmännen, utan också för att det är någonting här som handlar om mycket mer än bara liksom popmusik, mycket mer om än bara massa öl och fest, utan någonting som sprids som ringar på vattnet utöver Danmark, utöver världen. Hur kommer det sig att du var 16-årig reporter på Ystad Allehanda? Du sa Ystad Allehanda, ja. Och sen, hur kommer det sig att du gick över till rollen som en av de mest ärorika rollerna, står för Orange och presenterar band? Liksom? Tanken var egentligen att jag tillsammans med Fredrik Lindström skulle gjort, gjorde ett tv-program i början på, det är ju länge sedan, men vi skulle gjort en show här där vi gjorde ett tv-program som heter Kvällstoppen. Vi skulle framträda med det på Roskildefestivalen, de var jätteintresserade, så vi skulle stå på en av scenerna så skulle vi liksom visa videos och prata om dem. Så hände den här tragiska olyckan. Plötsligt var det någon, jag hade liksom lärt känna folk här med tanke på att jag hade varit här som journalist i många år också, som kände till att jag var musikjournalist och jobbade med tv och med musikjournalistik i Sverige, som tog kontakt med mig och frågade om jag var intresserad av att vara konferencier. Och på den vägen är det, så att nu är det 13 år att jag... Så då fick Fredrik. Han fick hoppa av ett. Fredrik fick en lång... Fanns det någon möjlighet att han också skulle vara en del av att vara en av prestatörerna? Nej, det var det inte. Utan det var liksom, de var ute efter att det är en ganska strikt roll. Tidigare, när jag kom hit i början, så var det... Då hoppade ju konferensen ut i så här kanindräkt och hade liksom egen show och spelade egna låtar. Det var väldigt festival på något vis, men jag tror inte man... Det man är nu, det är liksom lite på något vis lite ordningsman och gå ut och berätta att folk ska liksom dricka vatten. Dricka vatten och ta väl hand om honom. Ja. Men det är en sån grej som ni måste säga, och jag fattar rätt. Ja, men det ska man väl också påminna om. Inte för att man behöver göra det så jättemycket. Men om du någon gång skulle bli så rebellisk och säga drick mycket öl istället, hade de blivit sura på dig då? Ja, det kanske inte rimmar helt, men liksom... Jag vet inte, det blir...
Jag vet inte hur det uppfattas. Det blir stora ord när man står där och dånar från en scen och syns på stora bildskärmar. Vi har ju faktiskt två vänner. Vi nämnde den ena innan vi började intervjua här. Han har Roskilde-tatueringen. Ja. Han och hans kompis, de har en sån här tradition att varje år när du och Fleming öppnar Orange så doppar han tån i remoulad. Ja, och äter chips. Ja. Det känns som en stor... Tror det är många som har så här ritualer kring ert öppnande? Eller som... Ja, jag tror det är folk som åker hit för andra saker faktiskt. Men det är ju fantastiskt att höra det här. Att vara en del av... Sitter de längst bak och doppar tån i remoulad? Ja. Kan du tänka på varje år nu när du öppnar Roskilde att det sitter... Två personer och doppar tål. Jag kommer svårt att fokusera på någonting annat efter det. Vad är det mest minnesvärda du upplevt på den här festivalen? Det är... Det är första gången jag liksom... Lou Reed var en jättestor idol till mig så länge jag levde och är fortfarande på det viset. Jag stod här bak på den tiden så var det liksom inte likadant som nu. Det var några små baracker och ett litet försiktigt staket som var liksom midjehögt som skilde liksom backstage från den här jättestora scenen. Men då stod jag, kommer jag ihåg, 8 timmar i Hellandes ösregn bara för att få en skymt av honom, vilket var liksom typ 30 sekunder när han gick upp på scenen och sen när han gick ner på scenen. Liksom. Och sen stod jag och väntade bara för att kanske skulle han komma ut och då skulle jag kanske kunna få liksom, ställa någon fråga till honom. Som, sen har jag ju massa med oerhört mycket konsertminnen och så, framförallt jättemycket minnen från liksom att vara här och jobba så pass nära och tätt väldigt många bra artister. När man står där uppe, jag brukar stå på sidan av tältet och se på konserterna så får man ju liksom en unik... Men hinner du ta morsa på dem och sånt när de går ut eller? Ibland inte. Om man ska så här avslutningsvis säga, varför ska man åka på Roskilde, tycker du? Varför ska folk som sitter hemma och lyssnar ta med sig hit? Strunta i Bråvalla. Man behöver inte strunta i Bråvalla eller i någon annan festival. Så, men det som är här tycker jag, det är liksom, det är större. Alltså, man satsar oerhört mycket för att det här ska bli så speciellt som det är. I år så är här liksom en Michelin-restaurang. Här finns ett enormt konstprojekt. Man lägger ner jättemycket pengar på att den här platsen ska vara liksom bra och festivala på. Och mig veterligen så finns det ingen festival, vare sig i Sverige eller faktiskt någon annanstans heller, som kommer i närheten av allt det som liksom sammantaget finns här. Och sen dessutom om man åker hit och känner att man liksom genom att köpa sin biljett eller jobba som frivillig eller skänka flaskor är med och gör någonting bra. I år så går pengarna till en kampanj för mot ungdomsarbetslöshet som är ett problem inte bara i Sverige utan i Danmark och liksom runt omkring i liksom västvärlden. Så det gör ju det hela bara bättre. Så att det är i alla fall skäl för varför jag tycker det är roligt att vara. Hur länge kommer du presentera band på Roskilde? Vi sa ju det, så länge jag inte är äldre än artisterna. Vilket... Ja, men det är bra när Rolling Stones är här. Vilket... finns aldrig... precis. Så de får ju komma hit ett par gånger till för att det börjar slå dem flest. Hur stor är chansen att jag och Filip kan ta över efter det och Fleming när ni kastar in pinnen och blir de nya prestatörerna? Ni doppar era tår i remoulade. Varje morgon under en vistelse här så ökar chansen tror jag. Så jag får ju börja det. Kanske här i presstället så vill jag känna lite folk också. Så. Alltså vad härligt. Ja. Tack så mycket för att du ville ta tid. Tack själva, var jätteroligt. Och har fortsatt en dejlig festival. Tack så mycket. Det var my feet. Och så är vi lika till vatten också. Ja. Just det, drick vatten och ta hand om varandra. Solkrämen. Just det. Tack så mycket. Tack. Tusen tack. Och Gud sa det skulle bli ljud och det var ljud. Bra, tack och hej.